Nu har jag en gnäll pojke här. Vad är det du har att säga? Är det något speciellt? Jesus. Hej på er och välkomna. Idag är det måndag. Alltså jag verkligen flög upp ur sängen. För att alltså det är någonting med den här liksom byggnaden och den här kompaniet, eller man ska säga, de som har hand om det här. Man får ett brev på posten så här: vi kommer och ska göra en liten besiktning. Men ni får aldrig veta när vi kommer. Det är verkligen så här panik varje gång. Man bara flyger upp ur sängen. Och så här i lägenheten typ kaos, så måste man bara slänga ihop allting och så ska de in. Men tack och lov, den här gången så behövde de inte gå in, för att de var här alltså för några veckor sedan. Då skulle de ju kolla hela lägenheten och se, för att de håller på att bygga utanför, som vi alla vet att vi gör här. Det har de gjort de senaste 2 åren. Så då kollade de hela lägenheten. Och idag så skulle de alltså rätta till det som hade blivit lite förstört typ, för att de håller på att spränga och sånt här ute. Så att då kan ju saker och ting kanske gå sönder eller få sprickor eller så här i väggarna och så. Men som tur var så behövde de inte gå in denna gången, för att de skulle bara fixa lite på dörren. Det var några gängor eller någonting som hade blivit lösa eller vad vet jag. Verkligen en illa kombo ändå. Antidepp och powerking. Nej, det är ett beroende. Som jag föll pladask ner igen. Klockan är typ, ja, strax i 9 typ. Jag ska publicera en story. För att jag har ett samarbete med Friends. Nu ska vi se, klockan är 8:50, jag ska publicera 9. Så det är det första som står på schemat idag, det är att publicera det. Sen om typ en timme, eller när var det, jag måste nästan dubbelkolla. Jo, 09:50. Så om en timme, eller hur? Jag kan inte klockan. Då så ska jag åka och göra naglarna. Och ni tänker, men Lisa, du kan göra dem själv. Jag vet, men det tar lång tid att göra på sig själv. Och jag pallar inte. Så nu så ska jag åka och göra naglarna. För grejen är att alltså, när jag gör på andra så går det snabbare. Men sen så har jag inga att göra på. Men när jag gör på mig själv tar det piss lång tid. Story of my life. Nu så ska jag kolla vidare på den här videon. Det här är en av mina, eller hon är typ min favorit YouTuber. Men hon har inte publicerat så mycket på det senaste. Det här är Angelica. Hon har både så en dramakanal, en bokkanal, hon har en sminkkanal. Då kom hon inte uppdaterat så mycket på sin sminkkanal på det senaste. Vilket sad liksom. De videorna som jag föredrar speciellt, det är ju liksom när hon diskuterar typ nyheter, så här sminknyheter, vad hon tycker om dem, ifall hon skulle vilja köpa dem och så där. Jag tycker det är skitkul. Så den ska jag kolla på nu. Det är spännande i alla fall. Vi har ju sådana här specialbyggda galler. Nu har vi bara en, men vi har en till, så att man kan få ännu mer luft och så in. Och katterna, de alltså sitter ju här varje dag. Varje dag har de gjort det. Alfons har ju varit här med oss ända sedan vi flyttade in liksom. Och alltså i 2 år liksom har han varje dag varit på balkongen och kollat och luktat på luften. Nej, men det är perfekt alltså. Ja, det är härligt. Du tycker det är kul, men inte lika intressant. Oj, ska ni byta av nu? Okej. Nu, jag är lite nervös. Alltså det är verkligen så här, när jag ska göra nya grejer. Nu ska jag liksom till en salong jag aldrig varit på. Och jag blir alltid så nervös över sånt liksom. Men ja, det ska nog gå bra. Och jag ska göra French tips, tänkte jag. Lite fresh. Tack så mycket. Så där, alltså det gick så fort. Det gick så fort, alltså 40 minuter. Alltså, eller blev det? Ja, typ 45. Kör någon. Här har vi dem. Cute! Bara såhär fräscht. Franskt. När man inte pallar göra naglar på sig själv.
Så nu så ska jag ta och börja sminka mig. Min mage kurrar, men grejen är att jag ska spela in en mukbang. Så att jag håller mig till lunch. Jag får äta tidig lunch eller någonting. För att man kan inte vara mätt när man ska göra en mukbang. Hallå? Nej, nej, nej. Det går inte. Så jag ska sminka mig och sen så ska jag börja röra mig och beställa mat. Och jag tänker sushi. Och det var också så här, för jag la ut på Instagram och så här frågade om frågor. Och då var folk, de skrev inte ens frågor, de bara sushi. Och jag bara okej. Okay. Nu 11:30 och jag har fixat klart mig och nu ser jag inne på sushi-appen här och ska ta och beställa lite mat. Jag vet i alla fall att jag vill ha crunchy maki, det är min favo. Undrar om jag ska prova något mer. Så, beställning lagd. Spännande. Åh, vad gott. Jag tog en sumo bowl också. Alltså den såg så god ut. Mm. Då ska jag hämta den om typ en kvart. Gött. Då ska jag slänga på mig vad jag ska på mig. Bara, alltså en tröja. Så. Nu har klockan blivit 1 och jag har smält maten lite grann i magen här. Sen så har jag suttit och arbetat med mitt Friends-samarbete som jag har just nu då. Jag har suttit och skrivit ett dokument som ni kan se här massa. Och nu så tänker jag typ att jag ska läsa lite. Jag har verkligen bockat av mycket som jag har tänkt att göra idag, så det känns faktiskt väldigt skönt. Alltså jag trodde inte att jag skulle bli klar så här tidigt. Så att det underlättar och känns skönt. Så kan jag pusta ut lite grann. Så jag tänker nu att jag faktiskt ska ta och lägga mig ner och läsa lite grann. Jag har inte jättemycket kvar. Det är 5 kapitel, men kapitlen är ganska långa. Så vi får se om jag blir klar med den. Ja, det är verkligen 100 sidor. Så att då är det lite tvek kanske om jag hinner klar. Men kanske ikväll innan jag är klart. Men jag ska i alla fall läsa lite nu. Jag har läst några kapitel nu. Nu ska vi se. Jag är inne på kapitel 27. Och nu ringde Ofelia mig. För hon har varit inne i stan och jobbat. Så hon ska komma över. Alltså varje gång jag kollar på klockan så är det dubbelnummer. Alltså jag har sett det här nu i typ 2 veckor. 3 veckor. Alltså det är 14-14 eller alltså såhär, bara massa dubbelnummer hela tiden. Alltså det är så sjukt. Am I like dying or something? I don't know. Men hon ska komma hit. Vi ska ju på bio ikväll. Men hon ska komma hit nu. Och det är ju nice för att jag är ju typ klar med jobb och sånt där. Så att det är kul att hänga lite. Du kan ju bara leka där. Du får ju faktiskt vara med och leka då. Nu ska vi dra. Jag vloggar då, by the way. nu ska vi dra. Jag har packat ihop lite paket. Vi ska möta min andra vän på stan. Lämna in paket och sen så ska vi strosa lite, kanske fika, vi får se vad det blir helt enkelt. Men ni hänger med på min mobil. Jag har köpt 2 grejer och det är av samma. Men först den här mössan. 149 kronor. Kändes lite bättre än att lägga 1 och 3 på en acne. Men man vet inte om det händer ändå. Men, och sen en svart också.
Hej. Hej. Hej mamma. Time for cinema. Vi har ju inte sett någon trailer på det här, så det är verkligen no expectations. Men vi har ju dock sett TikToks på folk som det blir med olyckor efter oss. Ja. Så vi får se hur vi överlever eller. Men det var kul. Jag tycker liksom inte att skräckfilmer är läskiga på det sättet. Det är kul om det är om jag blir rädd. För att, alltså när jag var liten, jag var pissrädd för skräckfilmer. Men nu tycker jag bara att det är kul, jag bara galvar ju. Typ som när vi såg den där, vad den hette. Paranormal. Ja. Jag tyckte det var så skit. Ja, jag tycker det var kul. Ja, så vi får se att utlåtande kommer samman. Nu är klockan 11:30, jag kom precis hem. Ophelia tog med sig sina grejer, hon hade lite grejer kvar. Nu så ska jag ta bort mitt smink. Vi såg den här filmen. Alltså, nu kör vi ett utlåtande på filmen då. Alltså, grejen är att när jag var liten, alltså jag var livrädd för skräckfilmer. Alltså, det var liksom så himla traumatiskt. Jag drömde mardrömmar i månader typ. Mitt första trauma var liksom Gollum från Sagan om ringen. För att jag såg det alldeles för tidigt. Alltså jag var typ under 5 när jag råkade se att de andra kollade på det typ. Och då såg jag Gollum. Och sen så efter det så såg jag Gollum överallt. Gollum liksom utanför fönstret sådär. Och drömde mardrömmar. Men i alla fall, alltså så att jag var verkligen weak. Alltså jag klarade inte av någonting. Men sen efter det, alltså med åren. Då har jag typ blivit så här att jag tycker inte att det är läskigt. Alltså jag sitter bara och garvar. Liksom att jag har någon så här distans ifrån det. För att det är så här. Jag vet inte. Och det var samma sak med den här filmen. Alltså jag satt i den här garvar liksom. Och alltså så här. Jag tycker att den var liksom överhypad utifrån vad man har hört från andra. Just eftersom att jag inte tycker saker och ting är så läskigt liksom. Ja, alltså det bara eskalerar till en sån orimlig grad att det inte är läskigt liksom. Det är så, jag vet inte, det är någonting med sånt här som är övernaturligt på den graden att det inte är rimligt liksom. Jag vet inte hur man ska beskriva. Typ så här konstiga varelser typ, och det är så här, ja, jag vet inte. Ophelia höll på att skita ner sig typ och böla nästan. Och jag satt och garva och Linnea var lite så in between. Det var ändå så här en bra trio. Hade varit jobbat om alla sket ner sig. Sen också det att de människorna som hade det här läskiga smilet. Jag tyckte ju inte att de såg läskiga ut. Och det gjorde ju väldigt mycket att det inte blev läskigt. För att jag, alltså det, de såg inte läskiga ut. De bara log lite såhär. Så, ja, jag ser ju värre ut än det liksom. Nej men alltså, de var liksom inte läskiga. Hade de sett liksom lite deformerade ut i ansiktet så hade jag ju tyckt det varit läskigare tror jag. Men det var kul att kolla för att det är underhållning. Det mesta som chockade mig ikväll var egentligen att Carl var vaken när jag kom hem. Det trodde jag inte. Jag filmade lite i stallet när, jag vet, ja, ni såg ju det med den här nya leksaken som Memphis har fått i boxen. Och det är ju, för han hade en enklare variant av en sån. Där man har en typ av slicksten. Men grejen var att han liksom åt upp en sån på en natt. För att det var så lätt att bara bryta av den här slickstenen i hälften så att den bara trillade ur. Och då kunde han äta upp hela. Så att nu har han fått då en svårare. Att den snurrar när man slickar på den. Ja, det går liksom inte att bita liksom. Så att det ska bli intressant att se när jag kommer imorgon. Hur det har gått för honom med det. Om det finns något kvar med det lär det nog göra, tror jag. En av de här stenarna fick jag inte in helt och hållet. Att den klickade i liksom. Så kanske att den har trillat ut. Men ändå, det går, det är liksom, det är plast runt. Det går inte att bita så liksom. Men det ska bli intressant. Men nu ska jag ta och gå och lägga mig. It's way past my bedtime. Jag lägger mig typ i 10 annars. Kärningen här. Men ja, hörni. Tack för att ni kollade på den här videon. Ni får ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!